Då ska vi se, då ska jag beräkna den här triangeln som bildas. Den här triangeln då. Hur stor den arean är om a är lika med 5. Och Det betyder att den här sträckan här då. Därifrån till dit den är 5. Så jag skriver här 5 Och vi har ingen enhet så vi får skriva längdenheter här på slutet. Om vi ska ha längder och arier blir då aria enhet. Så då kör vi då och den här höjden här. Den är ju 1,8 gånger x-värdet och x-värdet var ju 5. Eftersom a är 5 då är x-värdet 5 här. Så då får jag 1,8 gånger 5. 1,8 gånger 5 vad är det? Jo det är 9. Så den där höjden här på den här triangeln den är 9. Så area. är då basen. 5 multiplicerat med höjden 9. Genom 2. Sådär. 9 gånger 5. Det är 45. Genom 2. Det borde bli då 22,5. 22,5. Aria. Och eftersom att vi inte vet vad det är för enhet så blir det aren heter. Så svar. Triangens aria är.